Ja, Mattias, vi säger grattis till en bronsmedalj. Du sa att du åkte hit med mål om 2 medaljer. Ja, eller hur? Nu är en inne, så det är bara att jobba vidare. Ja, men idag det är skitkul att köra. Åkning går lätt. Jag tycker jag åker riktigt bra. Sen är jag faktiskt rätt besviken fortfarande, eller nu. Jag tycker vi skulle ha varit en final och krig om guldet. Jag åkte hit idag för känslan att vi hade ett lag för guld, men det gick inte hela vägen i små marginaler och jag tycker alla åker bra. En bronsmedaljen då. Jag tror jag kommer att vara nöjd ikväll med det här. Är det ändå viktigt för det som kommer skall att få med sig en medalj och få komma ut och få känna på lite tävlingskänsla? Ja, men skönt att släppa igång och tävlingsnerverna här idag och bara få ladda på fullt. Det är lite annorlunda det här och det är skönt att vara igång. Nu, ja, som sagt, nu har vi sparkat igång VM på bästa möjliga sätt. Det känns som att Sverige är ganska bra på det här med lagtävling. Ja, men det är vi. Jag tycker ja, vi håller i traditionen att ha medalj. Sen får jag jobba vidare för den här guldmedaljen. Men självklart, jag åker bra tycker jag.